Oho, no men har jag nu allting nu då. Kaffe förstås, vad i djävuls vagina, jag har glömt kaffet. Alltså jag handlar så mycket att, hur ska jag ha råd med allting? Men vad är det här? Kaffe 0,00001 euro per paket. Det måste ju vara något tryckfel. Det är inget tryckfel, det här är fel i huvudagarna. Finlands mest sinneskadade rea är här igen och du är ett källöst mähä om du missade. Fel i huvudagarna! Kommuner 50 euro, landskap 70 euro, insjöar 90 euro och köper du Maxmo får du vörro på köpet. Fel i huvudagarna! Du kommer in i affären och tror att du är i fyllan, men våra priser är inga hallucinationer framkallade av alkohol. Fel i huvudagarna! Erbjudanden som chockar, priser som lockar, bilar som krockar, och inte någonstans finns det billigare jätter och bockar. Fel i huvudagarna. Låt inte en enda minut sinne sjukt fel i huvudögonblick gå dig förbi. Kom som du är, gå härifrån som en ny människa. Det här är ingen vanlig rea. Det här är